fucking good games. Take it, get you to my goals. Enter. Nikolai. Oi, patay. Eating. Mika, about 1 minute. It is Mika. Ah, there's rice. Sacrilegious. My rice. Chicken. Vem har det varit som är slag? Vad är special med kyckling och sånt eller? Is Haitian salad dry? Ja. Ja. Ursäkta, kan jag få kan ni beställa en handling? Så ett stort tack till Adrian, en applåd. Jag vill ge Adrian. Look, what is this? The light is there. Close the light. I think it's with you. There's light. I don't know. Why is it too dark? Som jag sa innan, den enda arbetaren som har varit så duktig på att köra bil att han inte har behövt ha körkort. Niki Lauda. Jag kommer aldrig klättra från din rygg. Men Niki Lauda från och med Ingo. En applåd till Ingo. Jag har gippa. Bra jobbat Ingo. Ja. Oj, oj, oj. Nice. I Stockholm Ingo, har vi haft, vad sa vi att det hette Fernando? Sorgebarn. För min Jonathan, nej men för Jonathan som har stått upp och slitit. Vi har inte haft så mycket kommunikation, men rapporteringen jag fått höra från dig, så har du alltid kunnat gå och lita på att Jonathan, finns det problem, Jonathan fixar. Det är inga problem, Amigo. När jag skickar Jonathan en sms, Jonathan, snälla Amigo, vi måste fixa den. Det är standard sms från Jonathan. Tack så mycket. Tack så mycket. Christmas gift, Ingo. Zenon, brate moj. Kako si? Dobre. Dobre, super. Brate, eine Geschenk für dich. Von dieser Saison ist ein bisschen spät angefangen, aber in Schweden wir sagen, besser spät als niemand. Ne? So diese Saison ist ein guter Anfang, nächste Saison ist ganze Saison. Ja? Voilà. Men nästa säsong vi måste hitta Huskic går inte. Vi måste fixa Maestro Huskic. Nikolaj, diese Saison war auch lang und hart.
aber wir danken dich für diese Saison und wir hoffen, dass wir uns nächste Saison auch sehen. Ja klar, bist du fast wie nicht Ingo, wie in der Tat, ne? Nein, das machst du nicht. Danke, nicht so lange. We got a gift for you too. You're the newest Tectorius. Thank you so much. And with Ingo, I have also given. With Ingo, I will always give for Ingo as Nikki.